Hej! Góðan dag. Hvussu gongur? English, I don't speak... Nei, góði. Her í Føroyum tosa vit føroyskt. Enska málið som ein bleitur kotti í enn song. Nú tøy að koma upp úr songini og venja seg við at tosa føroyskt, og ikki bara at skilja det. Ja, jeg skal røyna og sjekka. Hvussu eitur tú? Jeg eita... Jeg eiter. Jeg eiter fremmandur. Og tú? Jeg eiter føringur. Hvaðani erst tú? Altså, hver kemur tú fra? Ja, jeg ur fremmandalandet, eller jeg kommer fra fremmandalandet. Hikk, tú duvur først. Jeg visste det alltid. Og när komst du til Føroya? Ja, jeg kommer til... Jeg kom til. Jeg kom til Føroya 2016. I 2016. Ja. Altså, fyrir 4 år siden. Ja, exactly. Og ikke engst her. Akkurat, nettopp, etla av gåum føreskon, just så. Just så. Du kanst eisne sia, jeg have bo i Føroyum i 4 år. Ja, jeg have bo i Føroyum i 4 år, ok. Flott. Hva gjørst du for godt? Hva arbeider du vi? Ja, jeg arbeider... Jeg arbeider. Jeg arbeider av flaggavirkenen og i Norragøta. I Norragøtu. I Norragøtu, ja. Og hva gjørst du annars i fritøyene? Jeg spiller flåbølt og ganger til kår. Annars mest arbeid og to. Mer damer vel at tekna og skriva, men mer damer ikke så vel at spela fotbølt. Jeg elsker å synge la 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 la, men jeg heter å skunda mer. Og hva damer tar vel at gjøre og ikke? Jeg elsker eisen å synge, og jeg heter å være for senere. Jeg damer... Mer damer er rettare, selv om damer verur nekv brukt i det. Ja, mer damer vel at genga tur, men mer damer ikke så vel at kjøpa klær, tur det så strave. Hikka sutt, du tåsar først. Takk. Så du en rattur nøyføringur. Pleier du at tåsa først heima? Onkunn du pleier at... Pleier? Onkunn du pleier at tåsa først vi min mest unga døtter. Vi mina yngstu døtter. Ja, jeg pleier at tåsa først vi mina yngstu døtter. By the way, du du... Om du... Nei, takkar. Ja, fortsett bara. By the way, du du... ja. By the way, Angelst. Ja, orsaka. Men du klokkena førskom? Ikke ordentlig, nei. Men ta i større pinner og luttle pinner av 12-talen. Hva klokkan så? Så hon, lad oss si, 1. Bayer jeg 12. 12. Så må hun være 12, va? Ja. Men så luttle pinner flyter seg ikke så kjøtt. Han ble via standa i sindra 12-talen. Men større pinner fer vujare, og tar jeg ned av 8-talen, så hon... 5 minutter iver.
5 minutter 12. över 12. Pura rätt. Och tagen så stora pinnar av 2-tal nu. Så hon 20 minutter över 12. Pura rätt. Du är väl. Tack. Och ta stora pinnar av 3-tal nu. Så hon ett kvarter över 12. Det var ösnu rätt och du ser väl. Men ta stora pinnar kommer av 4-tal. Ja, så hon... Ja, jag minns det inte. 4-tal nu. Ja, Ta det 20 minutter inntil och hon holkon. ja, så hon 20 minutter ui Ja, halkon. 20 minutter i holkon. Holkon, hver stora pinnar ta hon holkon. Ja, ta han nyrätter. Nyrätter av 6-tal nu, ja. Ja. Mitt i mittlen 12-tal. Mm. Ta de holkon så att klockan det tar stora pinnar av 4-talen 20 minutter i holkon. Och nu må han vara 20 minutter i holkon 8. Så nu lilla pinnar känner han i mittlen 12 och 8. Mhm. Så 20 minutter i Och holkon. hur är det så tar han förbi halkon? Ja, ta en fyra och tjejtalle. Lite större pinnar. Tar de 5 minutter över holkon. Ja. Och så 8-talen så är de 20 minutter över holkon 8. Ja. Men så att han kommer till 9-talet. Ja, så var det också vi var det kvart. Onkel säger kvart. Ja, nej, det är inte rätt. Det är 3 kvarter till. 3 kvarter till. Ja, 3 kvarter till 8. 3 kvarter till 8. Ja. Og ta i større pinner så kommer du på 20-tallet. Ja. Så er de 20 minutter i 8. 20 minutter ui 1. Ja, Så först är det iver och så ui halkon. ja, Och så iver halkon. ja. Och så ui. Ja, Eller först 3 kvarter till och så i Ja. ui. 20 minutter ui och 5 minutter ui. ja. Ja. Og ta inn større pinner er 3-tallet tar en kvart iver. Ja, Det kommer kvart. ett kvarter. Et kvarter iver. iver, ja. Ja. Et kvarter iver og 3 kvarter til Ja. 10. Pura rätt. Och förresten Ja, förresten är danskt. Jag hade det danskt. ja, annars. Annars. Ja. Då är du att lust efter väckren hon i utvartnån. Nej, jag släcker alltid ta det är så Landsunning Greta Sonnan upp i 12 meter om sekunde och i annan kvart Østendinger 5 til Här 8. lär du mig. Hiten 9 til Ja. 12 steg. Ja. Hur ska jag förstå skilja det? Ja, norran. Tar man vintern komma norran från. Morgon från. Norran från. Sonnan tar kommer sonnan ifrån. Och estan tar kommer estan ifrån. Mhm. Och västan tar kommer västan ifrån. Okej. Men så är det mycket norran och estan. Ja. Norran och estan. Ta ut det där landring. Hur är det där land? Land norrur. Det tog i att land är tattar vid norra till dömes som det tattar vid förgäran. Så ett land som är tattar vid. Mhm. Tog är det. Men det är en land inne med alltså hvis man för cyklar västerrätter. Ja, men det är så lätt bort ifrån. Ja, Tog okej. är det där ut. Ja. Mittlen norran och västan till utnerinks. Ut norrur. Utnerinks. Okej, det är inte invecklat där. Ja. Du ska bara huxa om norra. Kvar är norra. Okej, norra är land Ja. och Amerika är ut. Ut. Eller och det här och det här. Så mittlen estan och sunnan. Estan och sunnan, ja. Ta är det ösne norra är tatt vi. Men nu är det inte landringer, landnorrer, men landsoer, landseningor. Okej. Ja,
Ja, således. Narska sunna. Och hinner med är det så ut niringur Ja. och ut sinningur. Ja. Usseningur, säger vi. Usseningur. Usseningur och utneringur. Okej, så förstår det bättre. Aha. Ja. Gassut, så lärde du det. Och Är du trött nu? jag skulle ju svära Cynthia nu. Cynthia. Lät Jag oss orkar inte mer först. Kom Cynthia en förruskan sang. Kräffer jag? Ja, väckre är så blev det så ilsligt och kallt. Så jag hade vi skulle för Cynthia. Vet hur kom vi kulda och kava. Yes. Ja. Ja. Så du spelar på en frosk. Ja. En afrikansk frosk. Och jag spelar på gitarr. Man lukkar för ett rum. Jag säger med. Ja. Vet du kom vi kom. Ja, lite. Okej.